Kan du berätta lite om dig själv? Ja, Peter Blaha, mest känd som Pansar i Gladiatorerna. Född och uppväxt i Hässelby. Båda föräldrarna är från Tjeckien, så jag är inte mer född i Sverige. Och ja, och sen så har jag bott i Hässelby egentligen hela mitt liv tills jag började plugga. Och jag hittade rugbyn i Sankt Jakob gymnasium. När jag började gymnasiet där så fanns det rugbyklubb där. Det var idrottsläraren som hade grundat den. Så det var då jag spelade rugby och sen så har jag fortsatt med det hela livet egentligen och tränat. Ja. Har du varit på några liknande läger som sportscamp någon gång förut? Nej, inte som är så här stort och välorganiserat och där barnen har möjlighet att testa så många olika idrotter. Det har jag aldrig varit på, så det är unikt för sportscamp och det tycker jag är jävligt kul också. Att alla får chansen att pröva och hitta den idrott som de gillar. För att man vet inte vad man gillar förrän man har testat det. Liksom. Jag hade testat fotboll och skidor och hockey och pingis och brottning och bandy och men det var karate, allting tills jag testade rugbyn och då fastnade jag för den. Så att det här är en jättebra möjlighet att få pröva på olika sporter. Vad är ditt bästa träningstips? Att träna kontinuerligt och hela tiden utmana sig själv. Och ha ett bra mål med träningen. Liksom. Att du vill bli starkare, snabbare eller bättre på någonting. Och så hela tiden sträva mot det målet och träna kontinuerligt. Hur kom du med i Gladiatorerna? Jag sökte som utmanare för många år sedan. 2003 var det. Och då tyckte de att jag var för stor där som utmanare. Och, för gladiatorerna ska vara lite större än utmanaren. Och jag var lika stor som vissa gladiatorer. Och det är inte tanken, utan det ska vara lite David mot Goliat. Och då, sen året efter så sökte jag igen och tyckte jag hade gått ner lite i vikt och lite mindre. Men då ringde de och frågade om jag inte ville bli gladiator istället. Och då tackade jag till det. Och då spelade jag Attila, det var 2004 då, den säsongen. Och sen så nu när de tog upp gladiatorn igen så fick jag också vara med. Men då fick jag byta karaktär och spela pansar. Hur mycket tar du bänkpress? Jag har tagit 155, men det gör jag inte nu, kanske 140.